paddlar mellan två stora brott. Och det är som grottor och källor kan man väl säga. Och det droppar vatten från berget ner så det ser ut som det bubblar. Det är ganska spektakulärt för det låter en hel del från de vågorna som kommer emot bergsväggarna. Vart är vi någonstans? Vi är i Railay Beach. Aha. Det kan man se på de här bergstopparna. Vad kallar man det för? Det är skyddsrock som bara står rakt upp. Det är ganska coolt. Där har vi ett snöre som man hade tänkt att man skulle... Det finns folk som har klättrat upp där. Ja, kanske det. Hejdå!